ha, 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 svag, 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 svag. Lejon, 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 lejon. Leva, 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 leva. Arm, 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 arm. Plocka, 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 plocka. Strumpor, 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 strumpor. När, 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 när. Smutsig, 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 smutsig. Kort, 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 kort. Ha, ha. Svag, svag. Lejon, lejon. Leva, leva. Arm, arm. Plocka, plocka. Strumpor, strumpor. När, när. Smutsig, smutsig. Kort, kort. Smörgås, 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 smörgås. Besök, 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 besök. Ner, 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 ner. Suddgummi, suddgummi, suddgummi,
Suddgummi. Säga. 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 Räkna. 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 Get. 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 Börja. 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 Ansikte. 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 Nötkött. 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 Smörgås. Smörgås. Besök. Besök. Ner. Ner. Suddgummi. Suddgummi. Säga. Säga. Räkna. Räkna. Get. Get. Börja. Börja. Ansikte. Ansikte. Nötkött. Nötkött. Köpa. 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 Stark. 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 Runda. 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 Dröm. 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 Skrivbord. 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 Förlåt. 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 Hoppas. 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 Dyr. Dyr.
Dyr. Dyr. Komma. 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 Mor. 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 Köpa. Köpa. Stark. Stark. Runda. Runda. Dröm. Dröm. Skrivbord. Skrivbord. Förlåt. Förlåt. Hoppas. Hoppas. Dyr. Dyr. Komma. Komma. Mor. Mor. Träffa. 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 Penna. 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 Mjölk. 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 Sätta. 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 Gå. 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 Vänta. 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 Söt. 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 Förstå. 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 Springa. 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 Tå. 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 Träffa. Träffa. Penna. Penna. Mjölk.
Mjölk. Sätta. Sätta. Gå. Gå. Vänta. Vänta. Söt. Söt. Förstå. Förstå. Springa. Springa. Tå. Tå. Myra. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Fattig. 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 Elefant. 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 Hata. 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 Kök. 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 Farbror. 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 Växa. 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 Groda. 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 Lätt. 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 Myra. Myra. Skaffa sig. Skaffa sig. Fattig. Fattig. Elefant. Elefant. Hata. Hata. Kök. Kök. Farbror. Farbror. Växa. Växa. Groda. Groda. Lätt. Lätt.
På. Säker. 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 Lycklig. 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 Djur. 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 Valp. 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 Öga. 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 Gråta. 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 Låna. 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 Fröken. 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 Av. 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 På. På. Säker. Säker. Lycklig. Lycklig. Djur. Djur. Valp. Valp. Öga. Öga. Gråta. Gråta. Låna. Låna. Fröken. Fröken. Av. Av. Godis. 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 Måla. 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 Start. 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 Både. Både. Både.
Både. Cykel. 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 Stövlar. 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 Tillbaka. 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 Mycket. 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 Gul. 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 Mormor. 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 Godis. Godis. Måla. Måla. Start. Start. Både. Både. Cykel. Cykel. Stövlar. Stövlar. Tillbaka. Tillbaka. Mycket. Mycket. Gul. Gul. Mormor. Mormor. Hög. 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 Ursäkt. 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 Ensam. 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 Skön. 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 Fläsk. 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 Öra. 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 Svår. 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 Häst. Häst.
Häst. Häst. Arbete. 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 Anteckningsbok. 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 Hög. Hög. Ursäkt. Ursäkt. Ensam. Ensam. Skön. Skön. Fläsk. Fläsk. Öra. Öra. Svår. Svår. Häst. Häst. Arbete. Arbete. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Bära. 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 Middag. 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 Jobb. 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 Arg. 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 Armbåge. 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 Baseball. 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 Tärningar. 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 Prata. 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 Billig. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Bära. Bära. Middag. Middag. Jobb.
Jobb. Arg. Arg. Armbåge. Armbåge. Baseball. Baseball. Tärningar. Tärningar. Prata. Prata. Billig. Billig. Stanna kvar. Stanna kvar. Sluta. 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 Torr. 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 Steka. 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 Salt. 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 Klassrum. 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 Blåsigt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dra. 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 Björn. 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 Grå. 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 Sluta. Sluta. Torr. Torr. Steka. Steka. Salt. Salt. Klassrum. Klassrum. Blåsigt. Blåsigt. Ha på sig. Ha på sig. Dra. Dra. Björn. Björn. Grå. Grå.
Byxor. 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 Socker. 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 Hatt. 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 Skära. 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 Dö. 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 Delfin. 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 Stänga. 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 Mage. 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 Kärlek. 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 Tallrik. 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 Byxor. Byxor. Socker. Socker. Hatt. Hatt. Skära. Skära. Dö. Dö. Delfin. Delfin. Stänga. Stänga. Mage. Mage. Kärlek. Kärlek. Tallrik. Tallrik. Flytta. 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 Dålig. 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 Volleyboll. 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 Så. Så. Så.
Så. Golv. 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 Spela. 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 Dansa. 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 Ringa. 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 Efter. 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 Kör. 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 Flytta. Flytta. Dålig. Dålig. Volleyboll. Volleyboll. Så. Så. Golv. Golv. Spela. Spela. Dansa. Dansa. Ringa. Ringa. Efter. Efter. Kör. Kör. Mat. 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 Blåsa. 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 Rik. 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 Stol. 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 Lyssna. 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 Frukost. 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 Bröst. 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 Gammal. Gammal.
Gammal. Gammal. Sjunga. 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 Klocka. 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 Mat. Mat. Blåsa. Blåsa. Rik. Rik. Stol. Stol. Lyssna. Lyssna. Frukost. Frukost. Bröst. Bröst. Gammal. Gammal. Sjunga. Sjunga. Klocka. Klocka. Axel. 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 Rör. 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 Kropp. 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 Resten. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Skrika. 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 Kontrollera. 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 Igen. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Beröm. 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 Axel. Axel. Rör. Rör. Kropp.
kropp resten resten ha sönder ha sönder skrika skrika kontrollera kontrollera igen igen njut av njut av beröm beröm ledsen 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 se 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 potatis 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 blå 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 gaffel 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 nu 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 ut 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 skriva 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 närvarande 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 frånvarande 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 ledsen ledsen se se potatis potatis blå blå gaffel gaffel nu nu ut ut skriva skriva närvarande närvarande frånvarande frånvarande
Prova. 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 Äta. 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 Vegetabiliska. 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 Lärare. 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 Fråga. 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 Ge. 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 Långsam. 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 Varm. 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 Fånga. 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 Behöver. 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 Prova. Prova. Äta. Äta. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Lärare. Lärare. Fråga. Fråga. Ge. Ge. Långsam. Långsam. Varm. Varm. Fånga. Fånga. Behöver. Behöver. Fotboll. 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 Vän. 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 Tandläkare. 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 Leende. Leende. Leende.
Leende. Mus. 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 Betala. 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 Tryck. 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 Flyga. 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 Avsluta. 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 Döda. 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 Fotboll. Fotboll. Vän. Vän. Tandläkare. Tandläkare. Leende. Leende. Mus. Mus. Betala. Betala. Tryck. Tryck. Flyga. Flyga. Avsluta. Avsluta. Döda. Döda. Känna. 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 Knä. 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 Promenad. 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 Göra. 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 Vilja. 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 Slips. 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 Borsta. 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 Får. Får.
Får. Får. Snabb. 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 Tacka. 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 Känna. Känna. Knä. Knä. Promenad. Promenad. Göra. Göra. Vilja. Vilja. Slips. Slips. Borsta. Borsta. Får. Får. Snabb. Snabb. Tacka. Tacka. Tjock. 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 Sitta. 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 Gris. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Näsa. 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 Oroa. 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 Go. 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 Törstig. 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 Bakom. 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 Polis. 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 Tjock. Tjock. Sitta. Sitta. Gris.
Gris. Känna till. Känna till. Näsa. Näsa. Oroa. Oroa. Gå. Gå. Törstig. Törstig. Bakom. Bakom. Polis. Polis. Bröd. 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 Bakåt. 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 Våt. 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 Fisk. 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 Lektion. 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 Kall. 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 Hund. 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 Kanske. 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 Ung. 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 Röd. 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 Bröd. Bröd. Bakåt. Bakåt. Våt. Våt. Fisk. Fisk. Lektion. Lektion. Kall. Kall. Hund. Hund. Kanske. Kanske. Ung. Ung. Röd.
Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sova. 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 Lång. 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 Hjälp. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Nacke. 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 Dryck. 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 Tror. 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 Hungrig. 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 Blomma. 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 Ha kvar. Ha kvar. Sova. Sova. Lång. Lång. Hjälp. Hjälp. Tvärs över. Tvärs över. Nacke. Nacke. Dryck. Dryck. Tror. Tror. Hungrig. Hungrig. Blomma. Blomma. Baka. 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 Kanin. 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 Rena. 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 Ris. Ris. Ris.
Ris. Vår. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Bra. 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 Tala. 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 Ben. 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 Dotter. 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 Baka. Baka. Kanin. Kanin. Rena. Rena. Ris. Ris. Vår. Vår. Ring upp. Ring upp. Bra. Bra. Tala. Tala. Ben. Ben. Dotter. Dotter. Anlända. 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 Uppsättning. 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 Fot. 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 I. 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 Snabbt. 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 Tidigt. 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 Jacka. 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 Tvätta. Tvätta.
Tvätta. Tvätta. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Dun. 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 Anlända. Anlända. Uppsättning. Uppsättning. Fot. Fot. I. I. Snabbt. Snabbt. Tidigt. Tidigt. Jacka. Jacka. Tvätta. Tvätta. Kolla på. Kolla på. Dun. Dun. Sax. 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 Lila. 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 Färg. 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 Små. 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 Studie. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Öppna. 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 Skratt. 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 Sur. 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 Peppar. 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 Sax. Sax. Lila. Lila. Färg.
färg, små, små, studie, studie, tycka om, tycka om, öppna, öppna, skratt, skratt, sur, sur, peppar, peppar, sjuk, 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 väder, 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 sylt, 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 ljuv, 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 ljuv. Punkt, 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 kock, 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 kock. Tumme, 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 anka, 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 anka. Läsa, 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 runt, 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 runt. Sjuk, sjuk, väder, väder, sylt, sylt, ljuv, ljuv. Punkt, punkt, kock, kock, tumme, tumme, anka, anka. Läsa, läsa, runt, runt,
grön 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 passera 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 tå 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 skjorta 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 orm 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 studerande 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 hård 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 katt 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 falla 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 trevlig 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 grön grön passera passera tå tå skjorta skjorta orm orm studerande studerande hård hård katt katt falla falla trevlig trevlig vatten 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 simma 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 post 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 kjol kjol kjol
Kjol. Bok. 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 Stor. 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 Bära. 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 Värma. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Moster. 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 Vatten. Vatten. Simma. Simma. Post. Post. Kjol. Kjol. Bok. Bok. Stor. Stor. Bära. Bära. Värma. Värma. Lära sig. Lära sig. Moster. Moster. Låg. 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 Mun. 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 Dörr. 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 Hacka. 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 Sjuksköterska. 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 Linjal. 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 Lära. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Svart. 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 Håll. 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 Låg. Låg. Mun. Mun. Dörr. Dörr. Hacka. Hacka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Linjal. Linjal. Lära. Lära. Sälja. Sälja. Svart. Svart. Håll. Håll. Farfar. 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 Tand. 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 Kniv. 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 Vita. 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 Läkare. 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 Höger. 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 Fylla. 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 Ägg. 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 Brun. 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 Gryta. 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 Farfar. Farfar. Tand. Tand. Kniv.
kniv, vita, vita, läkare, läkare, höger, höger, fylla, fylla, ägg, ägg, brun, brun, gryta, gryta, växla, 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 hoppa, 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 sväng, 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 hitta, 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 skicka, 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 känsla, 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 brorsan, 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 stå, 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 häftigt, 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 ful, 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 växla, växla, hoppa, hoppa, sväng, sväng, hitta, hitta, skicka, skicka, känsla, känsla, brorsan, brorsan, stå, stå, häftigt, häftigt, ful, ful,
Kyckling. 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 Kläder. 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 Målning. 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 Väska. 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 Inbjudan. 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 Lim. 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 Bra. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Familj. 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 Följ. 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 Kyckling. Kyckling. Kläder. Kläder. Målning. Målning. Väska. Väska. Inbjudan. Inbjudan. Lim. Lim. Bra. Bra. Använda sig av. Använda sig av. Familj. Familj. Följ. Följ.